Okej, hörni. Andra nio, Brohof. Vi har värmt upp med första nio och krossade banan. Ish. Ta det sen. Vad spelar vi? Vi spelar 9 hål skins. Skins game. Spelar 10 kronor hålet. 10 kronor hålet. 10 kronor hålet. Oj, oj, oj. Kan bli det. Max Persson. Johan Salzman. Fredrik Lindblom. Det blir spännande. Nej. Game on. Ska vinna det. Okej. Men vem är det som kör det? Är ni jag som kör? Nu börjar. Okej. Okay. Ja, men det är bra. 90 spänn som på spel. Oj, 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 oj. Draw in there. Get over the bunker. Get over. All right. Hold on. Derecho. All right. Yeah. Go. Boy, long term. Can you draw on that? Oh, what a cold shot. Snyggt! Tack! Slag från vägen hade jag sett fram emot. Snyggt, Fredrik! Tack! Jag tränar på den. Ja. Lite för ofta. Är man torspelare så är man. Fan vad det droppas nu. Ah! Mitt livs bästa drive. Ja, ska jag ta i lite här då? Ja, nu går efter den nu, Fredrik. Just det, med en full baksyn. Säger han, håll inte igen för oss. Mm. Mm. Jag tror det. Man ska hetsa igång för att kunna vinna här. Ja, precis. Tydligt att man behöver göra birdies. Där har vi något. Okej, okay, det fanns en växel till. Ja. Okej, okay, då är vi... Hej, bra slag. Grymt, Fredrik. Bra slag. Ska vi se om jag har en växel till då. Ja, är något från pitch? Steget. Jag är ansvarig för kameran, jag kan inte vara ansvarig för peggarna också. Fri pegg i bilen. Ja, just det. Ja, en till klocka då. Börde inte klar för en man har gjort dubbelbogey på nästa. Okej. Okay. Okej ändå, det är bara rufft där ute tror jag. Ah, okay, ja, okay. Jag hade inte en växel till, men jag med. Ja, Max slog just det bästa slaget. Han slog en spoon härifrån. Nästan hela vägen på green. Och så glömde jag att trycka play liksom. Så, ja. Så är det. Hur är det på den, Fredrik? Ja, den är riktigt dålig. Men, han har fortfarande börjat chanser. Vi får se vad han är. Man måste göra birdie här. Han är ju het. Alltså. Birdie, start på Max. Alltså. Nu är det liksom...
Bara tack och ta emot. Det var riktigt bra. Så den bra. Hallå. Sitt. Hur Max, vad hände där? Jag tog den inte så bra. Nej, nej. Ja, men jag provar igen. Testa det igen. Nu är det split pot. Om det inte är 17 slag då. Vi ger bort en till Fredrik alltså. Hur går det Fredrik? Ja, det är tuff konkurrens. De har ju båda två. Vad har du? 7 eller 8 slag? Jag tror Johan sa 8 på klopet. Ja. Och jag har inga slag. Eller till och med minusslag. Så att jag börjar bra. Par birdie, inte en poäng har. Inte en skin. Utan Max har skin. Han hade gjort par på första och hade slag. Så. Det är bara alltså birdies, det gör jag nu. Ja. Nej, det är safe som jag gör om man drog. Klack full. Ja, bra. Det blir bra. Ja, det skulle inte heller vara vattnet. Max har ett tufft slag här. Greenen är där borta. Hur långt är du över? 246 därifrån, 240 då. 240 meter över vattnet. In i vinden, jag tror att han kommer fega. Även, det här går ju inte. Vänta nu då. Ska du fega? Nej då. Oh! DOD alltså. Driver off the deck. Jag litar på. Oh, oj, oj, oj. Det här kan ju gå hur som helst. Han har ju ledningen dock. Ja. Ja. Nu. Ja, men nu för fan. Ja, får se. Close. Hey, you're gonna have to. Jag får det på engelska. Oj, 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 oj. Den där. Ja. Första funkar inte så bra, så han får lägga upp nu. Bra smäll Fredrik, bra club twirl. Jajamän. Okej hörni, håll 13 på Brohoff. Det är dags för skid charge. Studsar på honom vattnet hela vägen över. Fullt möjligt tänker jag, 140 meter ish. Place your bets alltså. Place your bets. Jag bettar på dig Fredrik. Jag bettar på Fredrik. Ja, jag är helt bra. Jag tar på mig själv då. Du är bra på toppar, det har jag sett. Jag har tagit fram en sån klassisk vattenboll. Det heter Truso. Ja, jag har det. All right, jag börjar då. Ja, det är med. Nej, förlåt! Nej, det där var inte så bra. Nej. Många studs i alla fall. Ja, jo. Det var nog för nära här. Min ballstriking idag så går väl den här åt. Jag vill lugn far. Oh, där är det så bra upp då.
Alltså corona, där. Ja, sådär gör man. Ja, okej. Augusta, ring mig. US Masters, jag kan ta en invite. Räcker om jag kommer på tisdag någonstans. Jag måste kan inte. Det är bra. Challenge. Det är bra. Bra challenge. Oj. Oj. Har du tillräckligt med bollar? Det är många hål. Det börjar bli kämpigt nu. Vi är här från Augusta och har hört att du är bra på skippar nu då. Ja. Vad tänker du första studsen? Är du inte vid anden eller? Tänk inte på vattnet nu. Åh, vilket näs. Golfslag. Var rätt då? Nej! Ah, okej, okay, jag tar det i alla fall. Tror du det är bra fairy här på Bråhof eller? Något va? Hallå. Det är fortfarande vinter. Oh, det börjar... Det kanske är dags för Fredrik att få en skin snart. Kanske. Är det en tvåa så är det min. Ja, det är då han. Det är en etta, men nej, det... Vad fan är det här? Proviet X, Jehangir. Ja, men det var fint. Sponsat av Jehangir. Ja. Allt är viktigt. På Hofen är det bara Proviet och Proviet X. Det här är ju viktigt nu alltså. Ja, just det. Vi har ju slagen att jobba med. Ja, ni är ju jag har gett upp redan. Har du slag här? Slå mig in först. Mm. Jag linear inte upp den då. Det kanske går bättre. Det var inte schysst. No! Quick break där har han. Jag behöver putt lektion. Gör 100%. En puttspegel. Är det för vinsten där, Johan? Det här bara måste vara hur som helst så vinner du det här. Måste vara för vinsten. Jag ser i och för sig inte uttala mig, men... väl kämpat, Fredrik! Det hade ju varit split pot om jag hade satt mig in. Är det så? Ja. Johan! Åh nej. Håll. Det öppnar upp sig för Team Svensk Golfforum. Nej, samma väg. Han... Ja, jag hittar mina ansikter båda. Oj, nej, men den är lugn. Oh. Ja, den har vi. Ja, men där, okej. Bra. En i skogen. Det är en rätt bra video. Ja. Ja, alltså när jag inte behöver leta boll, då är jag väldigt snabb med kameran. Den kan vara vart som helst. Den tog inte, det hörde vi ja. Vad sa ni Johan? Jag slog nyss en driver off the deck över 250 meter vatten. Eller jag försökte. Jag försökte ska jag vara tydlig med. Jag försöker få ut mig bara. Ja. Oh! Det blir sämre. Alltså en halv socket ifrån det här läget. Jag vet inte ens vart flaggan är. Vi är ute. Back in play. Nu har du en bra chans här Max. Men det är lite grenar ovanför bollen alltså.
Vad behöver du göra? En lite lågen eller? Lite lågen. Du är ju inte så bra på att slå en låg, det vet vi redan. Fint slag. Gå lite vänster då. Kör. Okej, okay, kort höger. På något sätt känns det ändå som en fair fight, Fredrik. Jag från... Har du slag då? Nej, det vet jag inte. Jag bara tänkte att du slår din tredje härifrån och jag slår mitt tredje från 7 meter utanför inkanten. Ja, jo. Ja, jag räknar med att jag inte har något slag. Jag är inte värd något slag här, tänker jag. Okej. Nej. Vänster. Fredrik leder med 3-1 i skinsmatchen. Så att vi behöver göra någonting här, Max. Jag känner att jag har öppningen här. Ja. Upp nära nu. Fin release. Break vänster. Breaka höger. Ja, bra skott. Ligger i bunken. Otroligt vacker backdrop. Nice. Får vi se något litet spinnigt? Ja, jag försöker, men jag måste ju nog sätta den här. Vill du ha med lite... Rulla ut lite. Slag. Spinner. Riktigt nära flaggan. Inte alls långt bort. Den är klar. Betyder att Max puttar för att vinna ytterligare en skin. Puttning under press då, Max, hur är det? Det är min favoritgren. Favoritgrenen. Det är utöver att tigga peng. Etta. Topp på andra sidan är ju självklart att försöka sväffa vatten. Ja, tänk inte på flaggan när den rör sig där bakom bollen. Nej. Oh, split pot. Det är bra för Team Svensk Golfforum. Bra för forumet. Bra. Max, vad hände? Nej, jag slog den som jag ville. Det var felläst. Jag trodde den skulle hålla faktiskt. Eller felläst kan jag inte säga. Jag slog den för löst helt enkelt. Den svängde mer än vad jag trodde. Ja, så hur känns spelet hittills? Det har varit en emotionell berg-dalbana. En teknisk berg-dalbana. Ja. Men jag är med i gamet ändå, så jag är faktiskt nöjd. Vad tycker du om banan då? Den här är helt fantastisk. Bästa banan jag spelat i Sverige. Kul! Roligt. Jag har längtat till att komma tillbaka i juli när den är liksom top of the line. Ja, men för att april är det här insane. Så du ska komma tillbaka? Ja, absolut. Kanske bjuder tillbaka. Ja. Ja, men nu fan, jag led. 3-1-0. Två på spel på det här hålet. Två på spel. På spel. Så om jag vinner det här 17-18 och jag tjänar 20 spänn. Ja, men något i den stilen. Ja. Det är Johan som behöver vinna det här. Ja, jag måste ta det här nu. Vi behöver ta det här. Vi står på hål 15. Det är nog signaturhålet efter hål 17, ska jag gissa. Det är nog fyra av de absolut bästa avslutninghålen i världen, hade jag sagt. Alltså, jag spelar golf överallt i hela världen. Asien, Afrika, USA, Europa. Det är svårt att slå det här. Speciellt med sånt här väder. Vindstilla och skönt. Underbart. Så det är nu det avgörs, Johan. Det är nu du kör. Och det vore ju kul att se hur det här hålet. För typ, har ni som mig satt där på tv för typ flera år sedan, kanske inte minns hur det ser ut. Så varför inte köra en liten flyby? Ja, precis. 3, 2, 1. Boom! Bra, vad modig man är. Han är ju bra. Stay there. Oh, den kan vara lugn. Ja, visst. Landar mjukt. Ja, ja, visst. Den är med. Så ingen plats. Nej. Ja, den skulle inte skruva vänster. Nej, det var säkert. Det där kanske inte för säkert. Okej, Max. Nu har du det här slaget igen över vattnet. Och hur långt är det kvar? Nu är det bara 2,25. Det känns nästan som vindstilla. Läget lutar lite vänster. Det är lite vatten till vänster måste vi se ändå. Ja, jag är bakom och höger. Det är lugnt. Nej, bakom och höger är vatten också. Sorry. Ja. Ja, bra slagen. Kom igen nu. Och slår en spoon. En spoon. Ja. Räknar med att den borde skruva ganska mycket vänster med tanke på både min bollflykt och läge. Kör då. Ja, jättebra slag. Gick den på grejen? Nej, det är Fredrik. Jag tyckte
sista. Hjälper lite, ja egentligen mer höger vänster. Försöker slå en järntrea lite till höger. Måste slå bra slag nu när Max är på green. Ja då. Pressure is on. Vackert. Jaha. Det här var inte så kul. Har vi läge. Ja. Då har man slår den här då. Väldigt kort. Väldigt kort. Måste bara ha lite grooves. Ja, spin. Förbi flaggan och tillbaka. Ja, den kan nästan ha gått i alltså. Nöjd kille! Golfslag Johan! Det ska vi grooves. Ja Max, behöver slå den här nära här nu. Den är lite touchy. Ja alltså det här är press på riktigt där. En hög lobb eller vad är på menyn? Ja. Aj, så fint. Stopp den nu då. Bra slag. Tack. Bra, hög nivå på golf här, förutom jag som slog i den där i dikat. Mysigt. Det här är handicap 1, så här är det alla slag. Jaha, men det är jag slag! Ja, du har slag på mig. Jaja. Ah, okej okay, Johan, låt bästa putta vinna. Ja, men då kan du ta upp då. Oh. Johan, för att komma in i matchen alltså. För två skins. Två skins. Nämen! Ja! Kort. Med en spännande delning. Ja, det var bra för mig. Så vi har alltså 16, 17, 18 kvar. Mm. Det var en game skins är det här. Nu spelar vi för tre skins. På det här hålet. Mm. Vad säger vi om hålet Fredrik? Jag tror du har bäst koll på banan. 205 meter. Inte bra missa vänster. Långt. Men du och jag är ju 100% birdie på partihållen den här nian. Så att, lite självförtroende. Vi tar birdie, nu går vi vidare. Ja, verkligen. Ja, Max du får börja. Visa mig. Jag börjar. Och naturligtvis har vi en flyby även här. Gå för flaggan nu och kom igen. Ja, titta, vi ska få se. Mm. Ingen kommer ihåg en fegis. Åh, oh, vilket golfslag. Nej, så underbart. Kommer komma fint in till flaggan. Den kommer vara svårt att känna. Orka, va? Jag vet. Antingen är den kan ha gått i. Så bra är den. Ja, den kan ha gått i. Det gick tillräckligt långt. Är den kort? Den är kort om bunken. Okej, okay, det gick kort i. Kort om bunken? Ja. Är den i vatten? Ja, jag tror det. Nej. Jo. Oj, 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 vad tråkigt. Jag trodde han hade birdie putt. Får han droppa istället. Ja, ska se om jag kan slå den. Då får jag lita på Johan. Men... Samma tanke lite längre då. Ja. Bollträff. Men den skruvar sig lite mycket. Skruvar sig lite mycket. Åh, jag tog studs på den. Ja, det är nog bunker va? Jag tror den var precis ovanför bunken. Okej, ja, shit, ja, kan ha stött lite väl aggressivt utan. Ja, ingen press då, det kanske är två i vattnet. Ja, det är ju nu jag siktar rakt upp till höger ska ni veta. Gör det. Tippar ut den. Ja. Det är för långt till höger! Jag måste slå en till. Hallå! Jag måste slå. Åh, oh, det träffar vägen. Ja, men den är så borta. Ja. Den är så borta. Kom och spela upp med oss. Kan du gå igenom. Ja. Ja, det gör en fan en håll den eller då?
Hoppas den gick i för far. Ja. Nej, lite kort i bunken där. Ja, den har jag nog stöttat hit någonstans. Skojant med mig. Fan, den där kan du ju slå ju. Ska inte slå den där? Fegis. Nej, min! Nu har du redan slagit den. Plikt. Ja. Ja, det är bara att droppa och försöka sätta den här nu. Jag tror att jag har flyt. Jag är i bunken där borta. Johan, han är inte riktigt med. Han har jobbat på. Ja, han är inte riktigt med. All right, vänta. Vad ser han bra? Jag har ju sett. Jag har ju sett dig nu. Ser en fin dropp här då. Som jag fick göra på förra hålet. Där ja, snyggt. Oj. Ja, i med den här nu. Åh, vad fin touch. Ja, ah, lite kort. Lite för kort. En studs i backen och sen i. Okay. Nej, det var aggressiv. Fredrik har alltså, jag tror han har ett slag här för att ta i den här. Ooh. Tre skins till. Oj, oj, oj. Den var viktig. Oh. Ja. Ja du Johan. Vad säger vi om det här? Jag är... Självklart hål 17 på Brohof. Liknande hål 17 tips i Sawgrass. Vi måste ha en liten utmaning. Green träff. Diskutabelt dra. Men närmast flaggan också såklart. Ja. Absolut. 125 meter. 125 meter. Lite in i vinden. Vi har klubbdiskussion. Nya pitch där någonstans. Eller hur Johan? Ja. Mjuk nya. Mjuk nya. Okej Fredrik. Take it away. Okej. Golfslag. Ja, fint träff. Mot pinnen då. Oh. Oh. Lite mycket höger. Oh. Oh. Okay, jag kastar in handduken. Dagens största tår. Kör! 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 Oh. Oh. Sitt! Oh. Nej! Åh, en halv meter. Oh. Och jag träffar skaftet. Thank you. Ja, thank you. Ah. That. Boom. Jag har ett... Jag har en bollträff. Har du frågat dig i vattnet på ett annat ställe? Nej, det är det. Mitt på. Ja visst, det är bra. Det är bra. Där har du det. Nej! Nej, de där är på samma ställe fast man har träffat på... Anna ställe. Men allt är ju förlåtet om man spelar ett bra sista hål. Ja, jo, exempel... ja exakt. Det spelar ingen roll om man torskar, men jag bör på sista i alla fall. Ja, man bör det på sista så är man ju sugen på gutt. Vi står här på Brohofs 18. Fredrik, Short Game Gains Lindblom, ska slå en stor fet banan-fade. Faden kommer börja någonstans borta vid swingstudion och sluta i höjd med bunkers. Okej. Okay. En stor, fet banan-fade på 18. Vi andra brukar kalla det för slice. Vi kallar det för fade. All right, vi kör på det. Det är imorgon. Ja, let's go, gang. Stor fade. Det är bra, den är. Det där är som på beställning, va? Jag har en ny strategi för dig, Johan. Ja, är det. Försök inte slå en boll i vatten. Jag antar strategin. Ja. Eller i alla fall hitta bollen efter första slaget. Game on. Ja. Oh! Nej. Okej, så det är dit du kan slå bollen. Middle lift. Där ja. Bara rulla.
Så är jag. Bra, snyggt. Ja, titta. Där ja, nu kör vi. Steg 1 avklarat. Oh yes. I spel. Golvslag. Längda. Ja, grymt. Så där ja. Baksta. Ja, lite långt. Okej. Okay. Glömde du spinnen, Johan? Jag glömde spinnen hemma. Aj, aj, aj. Okej. Okay. Fredrik, grattis. Ja, tack, tack. Det var, du tjänar bra med pengar. Ja, det är bra. Jag, det är inga tävlingar som jag kan lera, så jag kan lika gärna snå era pengar. Det är skitbra. Nej, jag trodde jag hade det efter första hålet och sen gick det långsamt ut för helt enkelt. Fem birdies får man faktiskt ta och gratulera. Då tjänar du vinnande skins. Ja, bra. Det är bra. Alltså, det har varit en fantastisk dag här på Brohof och stort tack för att du fick vara här. Det är absolut. En fantastisk anläggning. Tack Maria Bengtsson och resten av de som jobbar här ute, helt otrolig golf. Va? Det är absolut bästa i Sverige, en av de bästa i Europa, en av de bästa i världen som jag har spelat. Ja. Och redan nu i så här bra skick. Det är helt galet. Helt som sagt, jag tror att komma tillbaka i juli, augusti typ, när det liksom verkligen är top of the line. Då. Med ett spel som är lite vassare också. Om jag är hemma så blir det rematch. Alla gånger. Det är rematch, det tar vi.